sagt jag vill sova. Oh shit. Shit. Jag tror att min säng är Alfons. Hej. Jag vet inte riktigt vad min plan var. Jag tror det var bygga färdigt mitt tak, tror jag. Det blev mörkt senast. Jag vet inte hur långt det har kommit. Men det verkar vara som att det är the main objective. Men jag skulle behöva mer sten. Så jag fortsätter ner min gruva här. Så det första jag gör är att gräva vidare. Otroligt dåligt med... Vad heter det? Oops. Jag vill ha mer... vad heter det? Kol! Kol! Men jag hittar inte kol. Finns ingen kol. Bannar det. Kattkol. Det är mörkt också. Jag behöver göra det med pickaxe snart när jag kan gå sönder när som helst. Nu ser jag fan ingenting. Så. Tack. Jag bygger mig en grotta någonstans. Jag vet inte var jag kommer. Jag kommer någonstans. Vad ska jag gräva grottan? Ingen vet det där. Mjö. Och katten är polis. Så jag väg någonstans i alla fall. This one is looking good, I think. Redan mörkt igen, alltså. Nu har jag en hel del sten i alla fall. Men jag fattar inte, jag typ iron! Precis vad jag inte behövde. Fuck. Fuck den, jävla katten. Hej, välkommen. Det här är Niklo, spelar Minecraft. Jag spelar Minecraft, jag är bra. Jag är Björn, jag är pedo. Yeah. På tal om ingenting här. Jag och Niklar kommer ikväll klockan 21.00 vara med i Jirgas livestream med en deep talk med svenska youtubers. Där vi kommer bli, jag visar på att vi kommer intervjua eller någonting. Så att istället för att köra själv så tänkte jag att fan, Niklar ska med. Så att både jag och Niklar kommer vara där och snacka skit. Snacka lite om oss. Och nu ringer min telefon här. Så jag faller så ringer mig. Hallå? Fuck off! Mamma. Oh lord. Det kommer bli en jävla liv sen. Varför svarar du inte telefonen för? Du är så jävla dålig på det! Ja, det är jag. Det var inte min mamma som ringde. Det var larm. Jag ville bara inte låta så jävla ensam som jag är. Okej. Okay. Nu har jag ingen pickaxe kvar. Fan. Läris. Okej, okay, nu går jag upp här. upp för trappan upp. Åh, jag får hoppa ganska mycket. Jag slår i huvudet. Aj. Natten den är kall. Mjau. Okej. Okay. Jag har ganska mycket. Nu har jag fan typ 4 stacks. Det borde garanterat räcka till mitt tak. Hello, Peggy! Det finns en hel sak jag måste göra här också sen. Efteråt. Körde vi mer grejer där? För att jag behöver fan ha mer andra saker också. Jag behöver en till pickaxe också. Så jag kan ta bort sten, fan är värdelöst annars. Jag behöver fixa någon farm så jag får mat på det sättet. Eller hundar. Jag borde skaffa mig katter som håller bort creepers. Jag hörde att det var... Där var lite. Då ser de har typ gått tagit slut där. Här är 2 kol. Och 1 kol. Det är inte alls mycket att hänga i. Julgranen. Men i alla fall 14 stycken här nu. Det borde räcka. Ja, Alfons, det är lugnt. Chill, bra. Just det. Har jag någon iron här? Ja, det har jag faktiskt. Har någon pinna då? Ja, det har jag faktiskt. Käft. Käft. Så här. Fuck! Okej. Okay. Spring bort, titta bort. Spring! Spring!
Det är som att så mycket bättre att göra. Det vore att göra trapptak. Det ser så snyggare ut. Eller gör det. Jag vet inte. Jag får se. Det här kanske har varit lite coolare, vem vet. Sak samma. Åh, vad har jag gjort? Det här ska bort i alla fall. Ta mig upp här borta någonstans istället. Upp. Aj. Fuck! Han har fan slå ihjäl mig. Upp, upp. Tack. Då ska det alltså vara den där. Där. Och sen ska det vara så. Gissar jag. Ja. Då ska vi se här. Här har vi det. Då kommer det alltså bli. This is how it will look. Och skiter vi den där under. Då kommer det ju ändras här. Måste fixa till hur det ska se ut här också. Hoppas fan det här räcker nu. Men det gör det ju. Men det gör det. Jag har till och med två kvar som jag kan använda till absolut någon ingenting, tror jag. Det är absolut ingenting. Okej. Okay. Sätta den under sig så. Okej, okay. Men nu har jag något på G här, tror jag. Det känns som att... Oh! Om tur var så är det någon skelettgång där under så jag klarar mig. Snart kan jag flytta in i mitt nya hus! Måste börja ett golv för. Jag måste börja ett golv. Det är mitt nästa objektiv här i det här. Vad jag kan använda för någonting till golv. Golv. Aj. Jag kommer ju dö här snart, känner jag. Kommer jag ner här och bryta nacken. Så, så. Oops. Så där. Ja. Okej, okay, nu är det så här. Ninja. Oh, fuck yeah. Någon som vet om man klarar sig så är det jag. Titta! Det är nästan klart. Det fattas två bitar här bara. Där och där. Tack så mycket. Frågan är om man ska ta upp fönstret lite högre där. Det ska fan göra. Jag tror fan det blir snyggare. Så lite högre fönster där. Jag ska göra någon slags. Inte på den sidan dock. Jag ska göra någon slags. Jag tänkte jag ska göra ett loft där uppe. Men jag behöver planka för det. Undrar hur mycket trä jag har. Först kanske jag ska. Vad är tiden på dygnet? Snart natt. Jag borde... Nej, fan, jag gör så här. Ja, bättre det. Så ja. Det ska fan vara så där. Nu ska vi se. Jag måste sätta upp lite facklor här inne så att det inte är en massa jävla monster när jag vaknar. Tycker redan låter som det är monster på G här. The monsters are on G. Det jag behöver nu är alltså fönster och en dörr och någon slags golv. Golv. Vad är då ett bra golv? Planka är ett bra golv. Planks är ett bra golv. Ett jävligt bra golv. Man ska hugga ner lite trä här. Det går alltid att plantera nytt. Eller gör det. Vem vet. Dum. Till och med fan så jävla seriös. Stör mig. Jag vet inte vad så jävla seriös. Så jag...
Jag hade tänkt att ha så att jag kan gå där uppe och ha säng där uppe. Men då måste jag fan bygga igen den här. Men jag tror jag klarar mig på det. Det får bli så. Sen kan jag bygga ett fönster där uppe typ. Jag måste bara komma på hur jag ska bygga upp. Det här loft, ett loft helt enkelt. Då måste jag ta mig upp antingen med trappa upp. Det blir livsfarligt. Jag tror jag har en idé här. Jag tror jag har en idé. Men jag måste fan sova, det blir fan mörkt nu. Men jag har fått fuck. Satt en katt i halsen. Jag har fått amnesia ljud i halsen här nu. Eller jag har skrämt ihjäl halva Sverige när jag började skrika i början på den videon. Jag ber om ursäkt för det. Vilket fan som helst. Jag ska upp och sova igen. Nu ska vi sova igen. Nu ska vi sitt. Ja, vi har på det också. Nu sover jag. Okej. Hallå. Här har jag hela plankor och grejer. Ta med mig det. Jag behöver göra en hel del. Sluta upp. Stairs tror jag behöver. Jag tror att jag behöver mer än 4 dock. Så det här är bra. La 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 la. La la la. La la la. Detta kommer bli jävligt coolt. Om jag lyckas göra det rätt. Vilket alla kommer göra. Det kommer bli fel. Och då kommer alla skratta åt mig. Utom jag. Jag kommer bara le. Här är en massa träka planterat ut. Jag känner att jag behöver en soppa snart. Efter att den här videon skulle jag måste Konsum öppnat. Så jag kan åka ner och köpa cola. Så jag klarar mig idag. Sen efter det blir det golf. Jag tänkte faktiskt vara så jävla snäll idag. Jag är inte ofta snäll, jag känner mig som en otroligt dryg människa. Det kan vara för att jag är en ganska dryg människa. Vilket fall som helst, jag tänkte faktiskt göra 2 videos idag. Jag tänkte faktiskt göra en till amnesia. Jag ska se här. Så jag tänker göra den ikväll, så den är lite mörkare så att jag kommer lite mer rädd. Sen kommer komma upp under natten, sak samma. Jag ska se här, plankorna. Eller de här trappgrejerna. Jag kommer behöva ha en där. Men jag kommer sätta för det här fönstret. Det här fönstret kommer inte vara här. That's not gonna be there. Och så behöver jag sätta den där. Den där. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Vänta, jag vet hur jag kan fixa detta. I got a plan. Nej, det går inte. Så måste jag. Jag får bara en plankbit. Okej, okay, sätter vi den plankan där. Och sätter vi den här. Och så går vi upp här. Nu tänker ni då, vad fan håller du på med? Det vet jag inte. Så att nu måste jag använda min pickaxe. Nu kommer jag att ta mitt, nu kommer jag att ta sönder mitt tak här. Och det ska jag göra. Jag ska visa varför. Jag har någonting på G nämligen här. Ah! Okej, jag ska se här. Om jag har några sådana. Om det blir snyggt ens, det vet jag. Det vet jag fan. Den ska jag garanterat inte vara där. Jag är buffoon! Det här kan vara ett litet spexat fönster. Det kommer ändå inte upp här. Are you fucking kidding me? Då får den vara där uppe. Det ser kommer se konstigt ut. Det kommer se lite skumt ut, känner jag. Men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt.
Det är lugnt, jag klarar det, jag klarar det. Så länge det inte ser dumt ut där. Och så gör jag så här. Fuck. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med här. Jag kan ta ner den här. Kanske ser bättre ut. Nej, det gör inte alls det. Jag tänkte något slags fönster där uppe. Men jag ser redan nu att det här ser fan inte klokt ut. Jag kan också se hur det ser ut. Ja. Jag skulle ha använt sten på det, tror jag. Det här ser bättre ut, tror jag. Så att jag byter ut mot sten. Jag tänkte vara lite här hip, men det sket i sig. Hela principen med det är ganska coolt. Bara att se ut som ett jävla mjauhål för fan. Det ser inte fan riktigt klokt ut. Så här husbygge. Trä. Okej. Det vi behöver här nu är sten. Oops. Hej då. Fuck off. Och det är bara så här helt enkelt. Det är inte heller så roligt. Men i alla fall, jag kommer ju ner här. Okej, jag kan bygga för så. Någon slags. Nej. Garanterat ska den där hörnen uppe tas bort, tycker jag. De där uppe. De ska bort, så det blir lite rundat. Fuck. Det blir mer runda, tror jag. Aj. Det ser lite bättre ut, tror jag. Det ser en hel del mycket bättre ut. Det blir som ett fönster uppe. Det ger lite extra någonting. Jag vet inte riktigt vad det är, men någonting är det. Så kör vi på. När det gäller här under så kan jag lika gärna fylla igen när det ser så dumt ut där. Så. Det här ser fan inte klokt ut. Oh lorda. Men här är bra sovplats i alla fall. Ja, huset börjar ta någon slags shape. Kanske inte riktigt så jävla snyggt som jag hade tänkt mig, men... Något är på G, jag vet inte riktigt vad det är, men det är inte så jävla vackert i alla fall. Jag ska bygga en sista sak innan jag... Nej, fan gör sån. Så ja. Testa sånt här. Jag har sett att folk blir kolla på sina hus. Titta vad fint. Sånt ska inte jag ha. I alla fall, det börjar likna någonting. Jag vet inte riktigt vad det är, någon slags mistbildad... kattleksaker. Jag vet fan vad det ser ut som, men jag har någonting på G här. Inte riktigt. Jag ska humma lite med det. Jag ska vara lite magisk. Vi ses snart igen. Ha det så bra allihopa. Nico out.